Apotea rasar efter vinstvarning och vi undrar vad det här säger oss om den svenska konsumenten och småbolagen. 2 saker vi trodde skulle vända i år, eller i alla fall jag, vilket ännu inte hänt. Men året är ju långt, börslunch inte lika långt. Men varmt välkomna till onsdagens sådan. Året är långt och ganska kallt, inte här i studion dock, men där ute och på börsen som är ner 0,5% denna 21 januari, nådens år 2026. Härliga gäster, härlig programledare från Elin Wiker, härliga gäster från Katrin Danin, Söderberg Partners och Albin Kjellberg förstås, Investera Mera. Vad säger vi om börstemperaturen? Nej, men jag tycker att den lite reflekterar det senaste händelseförloppet geopolitiskt. Det vill säga, oron är tillbaka och då ser vi de reaktionerna man hade kunnat förvänta sig. Ökad slagighet, lite nedställd på börserna, ändå ganska måttligt om man tittar i USA. Nu var det ju stängt i måndags, men ändå begränsade rörelser givet den osäkerhet som finns där ute. Det var lite slutsatsen igår också, vill du flika in på den? Ja, men däremot kan man ju säga att det var förvånansvärt hur starkt vi öppnade året. Utan att någon riktigt visste varför, känns som. Jag letade svar men hittade inga. Jo, men för att allt skulle bli så bra 2026. Ja, nytt år, nya möjligheter. Ska vi prata om idag, tänkte jag. Det var nästan en årsavkastning igen som vi fick i januari. Det fick vi ju 2025 också. Så att, ja. Men nu är den borta. Ja. Årsavkastningen är borta. Men Vill du kommentera programlängden på börslunch? Ja. Det är 20 minuter, men det är mycket längre än så och vi brukar ju sända nästan varje dag. Jag vill nämna Bitcoin under 90 000 har liksom inte hängt med i det här guldrallet som vi återkommer till så ofta. Vill någon reflektera över det? Det brukar inte vara någon som vill det. Men ska de verkligen följas åt? Nej, det kanske de inte ska längre. Nej. Alltså man kan ju se Bitcoin som en spekulativ investering. Guld verkar ju nu delvis gå av strukturella faktorer med att centralbankerna så att säga vill ha en diversifierad reserv, men möjligtvis också av en ökad geopolitisk oro. Metallpriser generellt har ju kommit upp, men det kan ju vara olika förklaringsfaktorer beroende på vilket metallpris man pratar om här då. Jag tänker också att det måste väl vara lättare för institutioner att motivera att man köper guld i oroliga tider, om du till exempel inte vill äga amerikanska satspapper längre, att köpa lite guld än att du går och köper bitcoin. Ja, bitcoin är ju inte på det sättet etablerat bland den sfären. Ska vi prata om lite nyheter också? Vi noterar att Burberry stiger 5% på Londonbörsen efter en trading update där man pekar på att kinesiska konsumenter har börjat öppna plånboken igen. Samtidigt konstaterar vi att tullutspel slagit hårt mot en del lyxbolag, särskilt de som säljer fransk champagne som belagt med 200% tullar. Men Emmanuel Macron har ju ryckt ut med sina solglasögon för att försvara. Jag funderade mycket på dem. Jag tror att han har något problem med ögat. Jag tror inte det är för att vara cool faktiskt. Jag tyckte han såg cool ut ändå. Du nämnde guldpriset. 48,70 är det just nu. Just nu. Blinka så är det 4900 plötsligt. Vi kan väl nämna Traton också som stiger 3,5% efter att man precis då släppt preliminära siffror och att Scania-ägarens kassaflöde då överträffar både bolagets prognoser och marknadens förväntningar. I övrigt såg det ut som rätt i linje med förväntningarna. Och sen sa vi... Får jag säga en sak om det? Vad gör de om jag säger nej? Förlåt. Ja, men jag tycker det är fascinerande att man för det är väl någon slags omvänd vinstvarning och det är fascinerande att man liksom prognostiserar kassaflödet och att det bara verkar vara det som sticker ut om jag läser rätt. Det här verkar ju räcka för en 4,5% uppgång på börsen. Tack för ordet. Varsågod. Vi har ju också Avanza som stiger 3% efter en rapport som var rätt i linje, rätt sömnig, eller hur? Ja, jag hade stora förhoppningar att det skulle vara något jättespännande så jag hade något smart att prata om och så kom det mesta in i linje med förväntningarna så det var ju lite tråkigt. Men jag tog med mig en bild i alla fall över hur nettoinflödena ser ut för att de har varit svaga sista 3 kvartalen egentligen och med kulmen nu senaste kvartalet. Och jag har sett en del narrativ att nu käkar Montrose upp Avanza. Men det man ska komma ihåg är att det här är påverkat av att de har sagt upp de här externa sparkontona. Så att jag tycker att vill man få en bättre koll på åt vilket håll nettoinflödena rör sig så ska man nog börja kika mer i år och glömma de här sista 3 kvartalen. Precis, det var väl 8 miljarder de guidar för någonstans i år på den fronten. Men det jag tycker är spännande att man initialt var lite dålig på att kommunicera just kring att det var just de här sparkontona. Man sa typ ingenting alls om. Jag fattar fortfarande inte vad det är för sparkonton.
Ja, men de tog in externa, typ att du kunde lägga pengar på kollektorsparkonto via Avanza. Aha. Du behövde inte skapa ett eget konto på Collector, utan du gjorde det via Avanza. Men nu har Avanza kommit på att det är bättre att ha de pengarna på egen balansräkning och sagt upp de samarbetena. Apropå olika banker, det kommer väldigt många strategirapporter. Man måste huka sig för det kommer så många strategirapporter eller konjunkturutblickar ifrån stora och små banker. Tidigare arbetsgivare Swedbank, ett sådant exempel, Nordea, Handelsbanken, DNB Carnegie och Söderberg & Partners också. Jag vill höra om er utblick, men varför tror du alla kommer samtidigt? Dels var det ju en väldigt förmånlig jul då, som gjorde att det var ganska många röda dagar in på det här året. Så man vill ha lite höjd, gissar jag, för att hinna jobba igenom liksom, den nya informationen som har kommit. Sen brukar man också tänka en del vilken dag är bra att släppa på. Man vill gärna inte släppa på måndag eller fredag. Folk kanske går hem lite tidigt på en fredag, lite sömniga. Ja, men då är lite mitten av veckan ett bra mellanting. Liksom. Sen tror jag att det finns också lite strategiska positioner. Jag vet när man har hört hur samtalen har gått bland olika makroekonomer, så har man ibland liksom, haft lite informella, luskat lite. Så här, ni kommer då, men då blir det nog ganska smart att inte vara den som kommer sist. En fråga då. När det händer sånt som det går väldigt snabbt i världen idag. Hur hanterar man det om man ska släppa en strategirapport på onsdagen och det kommer en massa turutspel under helgen inför det? Ja, men ofta har man ju en längre tidshorisont än att bara så att säga titta på den dagliga volatiliteten, för den kommer alltid finnas där. Så ofta när man sätter prognoser eller tänker kring strategier så har man ju en betydligt längre horisont och då kan det mesta gå in som brus. Men det är klart, händer något stort som fundamentalt ändrar, då får man ju ta höjd för det. Till exempel strafftullar på 10% i en exportberoende nation. Det känns ändå som att det skulle kunna bli lite stökigt. Alltså nu har vi ju haft hela fjolåret med en hel del stök från USA och Vita huset. Så att jag skulle snarare säga att det här kanske är det nya normala vi får leva i. Tråkigt tycker jag. Som stor makroentusiast så tycker jag att det vore bra om vi utlöste den här dagen till stora konjunkturrapportdagen. Lite som makroekonomins fettisdag. Ja, och så flaggar bussarna och så får äntligen ämnet den uppmärksamheten det förtjänar. Ja, jag tycker det var väldigt fint sagt. Ska vi ta reda på vad som finns i den här strategirapporten? Inte bara prata om jag tänker att det kanske är lite mer värde, lite mer substans. Vi går vidare och pratar om det. Du har tagit med en bild som visar att konjunkturen talar för Sverige. Eller Sverige talar för konjunkturen. Men och börsen också, va? Ja. Allt hänger väl samman. Det brukar ju lite följas åt, så att säga. Att när konjunkturen vänder så brukar det gynna bolagsvinster och därmed också Stockholmsbörsen, så att säga. Då. Och nu har vi ju haft en period när vi har börjat få bevis och tecken på att svensk konjunktur faktiskt har börjat repa sig. Det var något man pratade om mycket under fjolåret, men nu ser vi också det i makrodatan. Då. Så det här talar fortsatt för att vi kommer att se att det tuffar på svenska bolag, och tittar vi på vinstestimatrevideringar så har de faktiskt börjat vända uppåt och trendmässigt gått uppåt, vilket också brukar vara en bra signal för att Stockholmsbolagen, Stockholmsbörsen kommer att tuffa på i god takt, så att säga, framöver. Det är huvudscenariot. Du måste ändå ha någon slags, vågar du gissa eller säga en sannolikhet för att Grönlandsdebaclet blir så pass verkligt att det faktiskt dämpar konjunkturen kännbart? Nej, men så här kan man väl lite resonera. Jag tittade på bettingmarknader och vad de nu liksom har för sannolikhet på att USA ändå ska göra anspråk på Grönland, och då låg det strax under 20%. Jag tror senaste siffran var 19% för det. Högt kan man säga, ändå inte skyhögt. Jämför man var det kommer ifrån så var det nere på 5% ungefär tidigare, då, typ i december. Så det är klart att det är en rejäl uppgång i sannolikheten på bettingmarknaden. Jag skulle säga bara det faktumet att vi inte helt kan utesluta det är ju en osäkerhet man inte vill ha. Och därför så tycker vi att den geopolitiska risken har fortsatt att tillta jämfört med fjolåret. Och främsta anledningen skulle jag säga till att vi, när vi tittar strategiskt och hur vi hanterar våra portföljer, har gått nu från att haft tidigare en övervikt i USA till att lyfta ner det till en neutralvikt. För fundamentalt ser amerikanska bolag fortfarande väldigt starka ut. Men nu har man den här osäkerhetsfaktorn på institutionen i USA som gör att vi inte tycker att värderingarna på USA motiveras fullt ut. Det låter som det stödjer tesen sälj USA som ändå diskuterat en hel del. Får jag köra ett kort stickspår? Säg inte nej.
Fråga inte. Nej, men, apropå, vi pratar så mycket om oddsmag och prognossajter av alla slag. Albin, vi brukar prata betting ibland tillsammans. Och jag kan ju inget om sektorn. Men är det på grund av dem som Betsson går så himla dåligt till exempel? Har ju vinstvarnat och handlas ner kraftigt. Nej, det tror jag inte. Utan det här är framförallt ett amerikanskt fenomen med Polymarket och liknande. Och där är inte Betsson så stora. Så att nej, det tror jag inte är därför. Tack. Då går vi vidare. Apotea är väl nästa punkt. Precis, apropå vinstvarningar också. Och vinstvarningar också. Men det kan väl kanske vara en liten konjunkturspaning. Den faller 17% idag efter den här vinstvarningen. Marginalen verkar vara väldigt dålig. Några reflektioner från dig, Albin? Ja, marginalen var inte bra och även tillväxten är ju lägre än vad marknaden vill och tror att den ska vara, och även under deras mål. Det är hård konkurrens. Även om de fortfarande växer så tappar de marknadsandelar, framförallt till Apohem och Meds. Och de skyller ju en del på nytt lager. Och det kan jag ändå tycka att det ligger någonting i. Vi såg ett liknande mönster i Lyko, som ett bolag som jag själv följer väldigt noga och äger. Där de öppnade nytt lager, automatiserat lager, fick de också problem, behövde köra in det. Det kostade pengar, det kostade tillväxt. Så den ursäkten tycker jag är delvis liksom, man får acceptera den. Men jag är tveksam till om det förklarar allt. Det finns ju någonting med bolag med kort historik på börsen, att marknaden inte riktigt har... Man har ju inte byggt upp det här förtroendet än, så när det kommer den här typen av vinstvarning så blir marknaden väldigt orolig och tar ut så här stora växlar som man gör med handla ner 17%. Hade Apotea haft 10 års börshistorik så tror jag man kanske hade haft mer tålamod. Det där är intressant. Jag tycker det är någonting lite tjuvigt med färska börsbolag som kort efter notering, eller relativt kort i alla fall, börjar prestera dåligt. Det är mer en allmän spaning på kammaren kanske. Ja, och jag tror folk är lite märkta av att det kom in mycket 2021, i viss mån 22, som hade det mönstret att han var på börsen ett halvår, ett år och sen börjar det gå dåligt. Jag tror många är lite märkta av det, både professionella investerare och privata investerare, och att det kanske också spelar in till varför man blir så orolig över den här vinstvarningen. Tycker du att den här vinstvarningen säger någonting bredare om konjunkturen, eller tror du att det är mer liksom Apotea specifikt och att man, som du säger, tappar marknadsandelar? Jag noterar att man pratar om att Black Friday och julhandeln har varit något avvaktande. Kommer ihåg tidigare för 2 veckor sedan då danska Matas också vinstvarnade, vilket berodde på att Kicks då inte gick bra och att de dyra skönhetsprodukterna helt enkelt inte säljer. Tycker du att det säger någonting om konsumenten och konjunkturen rent generellt i Sverige, eller tror du att det är mer bolagsspecifika saker? Svårt att säga. Jag reflekterade under Black Friday att Lyko inte pressmeddelade om rekord, vilket de gjorde året innan. Sen är det svårt att tolka in vad det betyder. Betyder det att det inte har slagits ett rekord, eller vill de bara inte kommunicera den här gången? Jag tror dock Boost kommunicerade Black Friday-rekord om jag minns rätt. Så att det är lite spretig bild. Jag tycker det är tidigt att dra några slutsatser än. Jag tror, tittar man i makrodata där så kan man se att konsumentförtroendet för svenska hushåll har ju varit väldigt lågt. Det har börjat repa sig. Det är inte riktigt tillbaka i normalläget, men det har definitivt gått åt rätt håll. Tittar man hur den faktiska konsumtionen har sett ut så har ju detaljhandeln faktiskt tuffat på. Och det syns ju sen då i hushållens konsumtion. Framförallt syns det i varuhandeln och varaktiga varor. Medan tjänstekonsumtionen så att säga har mer stagnerat eller legat stabilt så att säga då. Men jag skulle säga ändå att det finns goda förutsättningar för hushållskonsumtionen det här året. Vi ska ju komma ihåg att vi får en expansiv finanspolitik. Vi har haft tidigare räntesänkningar som nu allt eftersom kickar in till hushållen. Och marknaden här tror jag att det ska komma det ska komma räntehöjningar från Riksbanken under slutet av det här året. Och det är ju också något som Riksbanken har flaggat för i sina prognoser, att de ser längre fram att räntan ska börja komma upp. Jag ställer mig tveksam till att de höjningarna faktiskt kommer realiseras. Utan om något skulle jag säga att sannolikheten i så fall snarare talar för att nästa förändring från Riksbanken är en sänkning. Och det kan ju snarare också då ge mer stöd till hushållskonsumtionen då. Flika in att DNB Carnegie tror på höjning redan i år. Ulf Andersson brukar vara lite hökig så det kanske inte är något nytt. Men min stora fråga, jag frågade om hur Grönland drabbar svenska exportbolag. Jag tror att Grönland och Trump-debaclet
drabbar svenska konsumenter också? Att man blir benägen att hålla i plånboken hårdare? Den risken finns absolut. Jag skulle säga att det är för tidigt att säga om det kommer att bli så. Just nu vevas det för fullt kring det här med hot om nya tullar och hur EU ska svara på det. Men riskfaktorn är absolut att det här kan ge ny törn på sentimentet som så att säga påverkar och gör återhämtningen trögare. Det behöver inte bli så, men den risken finns. Vill du flika in något där? Frågan är hur länge svensken ska hålla i plånboken. Vi har gjort det så pass länge nu. Vi satt ju och sparade hela förra året istället för att konsumera. Det är väl dags att dra igång nu. Ja, och sen ska vi också komma ihåg att vi har kommit ner rejält i räntor så att säga. Och plus att nu kommer ju lättnader från finanspolitiken. Matmomsen sänks senare det här året. Vi har en sänkning av energiskatten, jobbskatteavdrag och så vidare. Ja, och så stimulerar man bostadsmarknaden också. Mer förändrat amorteringskrav mest sannolikt då. Den kan ju slå lite olika beroende på vilka som drabbas av de typen av förändringar. Men... Alla säger att konsumtionen ska dra igång och alla säger att småbolagen ska börja gå bättre än storbolagen. Två saker som inte har hänt, tänkte jag säga. Har det hänt hittills? Du som är småbolagsexpert. Nej, det tycker jag inte. Och vinstvarningarna som har kommit nu är ju mer på småbolagssidan och visar ju att det inte har hänt hittills. Men det är ju bakåtblickande siffror och vi tror att det ska bli bättre framåt. Så att man kanske får tålamod. Men jag tror också nyckeln lite vad det gäller, om vi pratar sig svenska småbolag, ligger lite i hur räntan kommer att utvecklas. Egentligen räcker det med att vi har en stabil ränta för att svenska småbolag ska ta ikapp något. Just nu är det ett relativt stort gap mellan svenska storbolag och svenska småbolag som ni ser av grafen här. Det har ju blivit ett gap så att säga. Då. Så skulle svenska räntor ligga kvar eller till och med som vi säger kanske ha potential att falla, men då borde det allt annat lika gynna småbolagen. Och tittar man på vad småbolagen består av så är ju en stor del av det fastighetsaktier och fastighetssektorn. Och det vet vi ju att för dem så är det ju räntan som betyder något. Så det kan ju vara en förklaring till varför det inte riktigt har kommit än då. Snart. Kan vi zooma in på min semla lite grann? Jag snackar allvar här. En investeringsstrategi är att man ska lägga bulken i portföljen i ganska trygga investeringar. Det är bullen i semlan. Nötterna kanske kan vara ädelmetall eller någon slags hedge. Grädden lite mera risk. Och den grädden skulle kunna vara tillväxtmarknader. Vad tycker du om den bryggan? Väldigt snyggt. Jag är imponerad. Måste jag erkänna. Och jag är framförallt sugen på semlan. Ja, men det är okej. Men jag skulle säga att tillväxtmarknader är ju en marknad som vi har spanat på ett tag. De har ju ofta en lägre värdering än sig till exempel USA. Och där har man ju motiverat av att det är en större politisk risk i tillväxtmarknaderna. Men det vi har sett nu är ju att den politiska risken har ju blivit närvarande, som jag var inne på, även i USA. Och då tycker vi snarare att det finns incitament här att köpa in sig så att säga på en lägre värdering. Att sitter vi på samma risk men vi kan få det till ett rabatterat pris, men då tar vi det hellre via tillväxtmarknaderna. De har ju också lite liknande sektorkomposition, mycket mot techbolag bland annat. Tittar man på de största bolagen i tillväxtmarknader så 7 av 10 av de största bolagen är också inom tech då. Så det är en liknande sektorkomposition och nu tycker vi att USA ser så att säga att värderingen inte kan motiveras, inte fullt ut speglar den politiska risken som finns där. Albin, vad hade du valt som grädde på din semla? Jag har ju småbolag som grädde på min semla och haft det i 5 år och min frisör har börjat klaga på att jag blivit gråhårig och tunnhårig så att det kan ju bero på småbolagsinnehaven för det har varit uppförsbacke. Jag frågade tidigare om Betsson, om det var liksom Polymarket som var Betssons problem. Är det i själva verket en tillväxtmarknad i form av Turkiet som är Betssons riktiga problem? Ja, det gjorde en snygg övergång. Jo, men det tror jag. Turkiet har ju blivit, eller ska bli, tuffare och har delvis blivit tuffare i hur man försöker komma åt de här bolagen. Så det spelar definitivt in och det går inte att komma ifrån att Turkiet är otroligt viktigt för Betsson. Och jag har sett att det divideras, står det för 100% av vinsten eller 85 eller 70. Det spelar ingen roll så länge det är en så stor del, oavsett det, alltså egentligen allt över 50% så kommer ju det vara den överlägset viktigaste marknaden. Grädden i din semla, Elin? Ja, jag håller med om småbolagen. Jag går ju inte till frisör så att jag undviker de här kommentarerna om grått hår. Så att, det är ett tips. Ja, men du sover fortfarande bra sådär? Sömntabletter. Nej.
Och nu har han börjat Jag trodde äta. vi var klara. Ja. Men i princip klara för dagen. Kan du tacka? För nu vill jag... Eftersom Gabriel då äter semla istället för att tacka er kära tittare för att ni har tittat, så får jag helt enkelt göra det idag. Vi är tillbaka samma tid. Jag ber om ursäkt för att jag tog med den där. Jag ber om ursäkt för att jag inte kan hålla ihop det, men så är det ibland. Vi syns imorgon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.